Ja, hallå! Idag kör jag gamla Drakensred via Wayback Machine från 9 februari 2010. Och redan här på början så har vi ett litet minispel där man samlar och jag grejer i en hink som draken kastar ut. Ja, och det är lite allt möjligt. Men jag ska vidare till det riktiga spelet. Här bor draken och hennes vänner. Här kan du gå på upptäcktsfärd och hitta saker att göra där du minst anar det. Längst ner på kartan finns 4 saker som har kommit bort. Hjälp oss att hitta dem och ta dem dit de hör hemma. Så kanske det händer någonting. Klicka och knacka på där du vill hälsa på. Ja. Så se, Bolibompadraken är alltså en hona. Nu är han en man. Så vi börjar här hos L igen. Herrar, vi kan plocka upp. De sjunger bra alltså. Ja, och det där är Robert Gustafsson. Och det kanske är en bil. Men nu kommer problemet med den ambitionen. Som bara kan ladda här. Vems ljud är det som kommer från högtalaren? Jaha. Ja, det rätta till fyrkanten. Nu blev det inte alls som jag trodde här. Vänta, vad var ljudet igen? Jag tror att det är ett flygplan. Nej. Det är helt enkelt, det är grisen. Ja! Låter som en tiger. Ja! I piano! Ja! Det är som en gammal klassisk klocka. Ja! Hurra, vad bra! Och försök igen. Nej, tack. Ska jag klicka bort och återgå till... Jaha, så blir det så här då. De sjunger bra alltså. Nu är jag tvungen att fixa här, men om jag trycker här då på utedasset. Och då blir det tyvärr så här att jag, alla dessa spel finns på en annan del av SVT:s hemsida. Och då har man inte lyckats koppla ihop det till vad det riktiga spelet. Så därför går det alltså inte att spela själva minispelet i det här spelet, vilket är sorgligt, så det finns tyvärr inte så mycket att göra här, så vi måste gå tillbaks. Så går vi till kossan. En bulle. Blech. Myrstacken funkar inte. Nej. Jaha, drick upp det du. Ballongen går inte att flyga. Kom in och hälsa på hos mig. Jag håller precis på att städa. Jo visst, kossan. Tusen hänger. Åh nej! Päronen till päronsprutten har tagit slut. Hjälp till att hitta storpäronen så att maskinen kan starta. För då kan du spela ett spel. Ja, och det är ett spel som funkar. Hallå där! Okej. Boom! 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 Så låt oss gå till albatrossen här. Det låter som det är någon utanför dörren. Vattenkannan och så båt. Åh nej! Ratten är borta. Ja, vi har ju en ratt här. Albatrossen har hittat den, så kan du spela ett spel sen. Den där kan åka iväg. Hej
frost. Jag tycker om när det glimmar och glittrar. Vi kan inte gå in till honom. Jaha. Spis så där också. Typ realistiska blommor. Vi går till draken. Hej och välkommen till mitt hus. Kom med jag och hälsa på. Vattenkanna. Var är vattenkanna någonstans? Jag har den här. Väx, blomma och bli stor. Tre. Hej, Moonwald. Och nu verkar det funka här. Vem är det som har skräpat ner så i naturen? Hjälp till att städa bort allt som inte hör dit. Så att draken och hennes vänner får det rent och fint. Tvan har man inte i naturen. Inte tv och inte lampa. Och glödlampa. Och det där är någon konservburk. Åh, vad fint det blev. Försök igen. Okej, en gång till. Och en kylskåp bort med bensindunk, mugg, lampa. Och vad mer? Ramp? Åh nej, nu blev det visst fel. Men, stövel. Försök igen. Jag såg den inte först. Låt oss gå in till draken. Ta päronet. Oh! Jump scare, vita drake. Så skeppet sjunka. Fyra ner. Flygande kossor. Jaha, det var inget spel. Nej, jo. Men det går inte att spela så. Ja, draken, ja. Och här har vi Fanny Harling, 8 år, som har ritat en teckning. Och Nelly Hopkins, 5 år. Hej Bole, jag heter Hopkins och... Det går inte ens att läsa, de har inte ens tagit med hela bilden. Och Tony, 6 år, i Stockholm. Hur gamla är de där nu? Se. Ja. Går inte. Så tyvärr, vi måste gå tillbaks till kossan igen. Till pärandeapparaten. Räkna hur många flaskor som faller ner i korgen. Men jag sätter ju dit pärandet. Och den siffra som är rätt. Det finns ju typ inte så mycket att göra i detta spel, tyvärr. Så ja, jag är typ död. Precis min del. Ja, man kan dra i den så här. Boing! Jaha, den låter då. Men om vi minns ju som jag soptippen på nya drakens svärd. Så som att vara ett grönstjärne som man kunde gå in i. Och där fanns det 4 ikoner som ledde till spel på gamla drakens världar. Men de spelen finns jag tyvärr inte kvar. Eller det har ni nog redan märkt om ni försöker spela det. Jag vet inte när de togs bort, men jag minns inte som de fanns där när jag var barn. Vad gör den där då? Det blir regn. Skorsten. Men det var allt för detta spel. Så jag kan inte göra så mycket mer i gamla drakens värld. Så det var allt för denna video. Hej då!